Mot vikten. Tja. Tja. När du höll in, den var dum. Fan, fattar du aldrig det. Vänta, jag ska kolla om du kan göra det igen när du tittar ut här. Håll in. Nej, hoppas det inte är någon i. Fan, lämpligt. Det hörs då. Men vad fan, kom igen. Det är en fräsch korg allting. Kom igen. Sen då? Nej. Håll in. Trycka stopp. Oj, det var fel knapp. Fan. Men håll in. Fan. Jag reagerar inte till hemma. Att jag höll in den. Dålig knapp. Så skojar jag inte. Jag måste själv känna bara för det. Jag är nu framme. Vi kan åka upp igen. Vi kan åka upp. På två. Håll in. Va? Nej, nu är jag färdiglekt. Jag tror jag inte fick långt ner.